i ryggen är borta. Det är jättebra att jag springer lite bakom dig så kan jag... Absolut. Spelar du hålla hjälte? det i rygg lite. Fast jag fick stanna för oss. Oj, nu är jag sniper på rygg. Vet du vad, fortsätt du. Fan också. Ja, när vi ändå är här kan vi ta den här flaggan, vad säger ni? Låter det som en bra plan? Enemy link has been cut. Kill assist, kom in. Fan, ja, men vad skulle han skjuta mig för då? Svart han kommer spåna. Enemy link down. Link Vi fortsätter väl på den inslagna vägen, tycker ni? Vänster? Tyckte jag hörde något? Nej. ligger 1800 tickets runt. Mm. Det är nära nu. Link neutralized. Defensive position in place. Ni kan bara komma för det är ingen här mellan oss. Den flaggan jag på är 2 man. Fick en 320 i huvudet. Ja, hela skådan borta. Ja, men då börjar vi. Nej, vi kan ta er. Så bra. Ja, vi får inte 1800 tickets på 2 flaggor. Men kan man inte sätta på en sån här boost? Jo, prova. Ska vi? Nej! Jag håller på knivar. Vad fan, skjut mig inte. Alla era gubbar såg på övervården. Där var, jag fick ska 2 man här, göra. Frank. Det kan vara fler. Jag såg det. Den ena försvann. Ja, han låg en och Nej. väntade på mig. Nej, det var 2 kvar. Det sket sig. Börja om från början. Aj! Nej, så dör han. Ja. Nej, vad många ni var där. Det här kan du inte stå. Det är helt normalt att AT skjuter sönder av planen. Vad fan, man har